Skönhet by Linnea är en skönhetssalong som ligger strax bredvid idrottshuset och drivs av Jönköpingstjejen Linnea Leijon sedan 3 år tillbaka. Jönköpings TV besökte henne för att testa på att göra nagelförlängning. Har du aldrig gjort naglar innan? Nej, jag har aldrig gjort det faktiskt. Det har varit premiär. Ja, det är spännande nu. Ja, men det är lite så. Vad är det för typ av naglar? Det är plasttippar. Man kan ju bygga med mall också om man vill. Okej. Okay. Men jag brukar köra tippar för det mesta. Ja. Men blir de så långa som de är? Eller man klipper av dem? Nej, man klipper av dem. Så du ska få bestämma längd sen. Okej, okay, ja. Så det får vi inte tänka på att det får vara kattklor här. Nej. Har du hållit på med det här länge? Nu i februari är det 3 år sedan jag startade. Okej. Okay. Så då satt jag hemma i min lilla källare där jag bodde innan. Ja. Så då... Och sen så växte det lite och så blev det lite större. Och så fick man ju utöka sig lite då och skaffa sig en kollega när man inte hann med. Mm. Så då började min syster hos mig. Och det har gått bra? Ja, det har gått jättebra. Jag är verkligen jättestolt över henne. Mm. Så nu har hon börjat med fransförlängning och sånt för typ en månad sedan. Okej. Så det går jättebra för henne. Hur är det att jobba med sin syster? Jo, men alltså i början så var vi som katt och hund. Men nu är vi som bästa kompisar. Så det är verkligen för oss, för vår relation som systrar, så var företaget faktiskt det bästa som kan hända. Mm, det var det. Ja. Annars kan man nästan tro att det ska bli så här... Ah. Tvärtom, men det var verkligen, nej, vi blev verkligen bästa kompisar och umgås verkligen jättemycket och flamsar och tramsar och ja. Ja, men då är det jättekul. Ja, så för oss blev det jättebra. Men hur var det att starta eget? Var det svårt eller? Alltså själva starta företaget var väl inte jättesvårt, det var ju bara att gå till Skatteverket och säga att man ville starta ett företag. Mm. Men sen så är det ju så mycket runt omkring. Alltså, om en inköp och kvitton och moms och skatt. Och speciellt nu när man blev arbetsgivare, när man fick en anställd. Mm. Så tar det rätt mycket tid. Så man sitter ju några timmar på kväll och fixar och donar. Och liksom, man måste ju ha koll på allting och sånt. Så under tiden jag startade företaget hade jag ju heltidsjobb innan. Ja, och extrajobb vid sidan av det också. Bara för att liksom få ihop ekonomin i början. Ja, så att jag har haft 3 kämpiga år. Det har ju inte varit någon dans på rosor. Men nu har det börjat flyta på, eller? Nu flyter det på jättemycket. Ja. Hur många kunder har du på en vecka? Alltså, genomsnitt kanske 50. Mm. Så det är ungefär 10 om dagen. Oj, det är rätt mycket då. Ja, så att det är jätteroligt. Och i och med att jag gör så många olika behandlingar så... Alltså då blir det ju så varierat också. Så det gör ju det himla roligt. Så man gör både hårförlängningar och lite fransförlängningar. Och så lite vaxning och typ sånt. Så att det är faktiskt jättekul. Ja, vad är det du gör nu? Nu sätter vi på en förlängning på naglarna. Mm. Som ska göra att gelén håller sig uppe när vi ska bygga ut dem. Så detta blir som ett litet stöd under. Den har egentligen ingen mer funktion. Mer än att man kan inte lägga gelén rakt i luften. Så att det ska bara vara som ett stöd under. Tar man bort dem sen eller kommer de sitta kvar? De kommer ju växa bort successivt. När, när dina naglar växer så filar man ju ner. Och då blir tippen kortare och din egen nagel längre då. Ja, precis. Så att de kommer bara att växa bort med tiden. Så desto oftare man går eller desto fortare ens naglar växer desto fortare försvinner de. Men dina stamkunder, hur ofta... Gör de nya? Hur länge håller det liksom? Det är jätteolika. Jag har de som har kanske ett väldigt krävande jobb. Alltså ett utsättande jobb för naglarna. Som kanske montörer eller lastbilschaufförer eller städare och sånt som använder sina händer väldigt mycket. Mm. De kommer oftast kanske var tredje, var fjärde vecka. Mm. Och sen har jag de som kanske mer sitter på kontor eller kanske inte gör så krävande jobb med händerna. Och de kan sitta upp till typ 6-7 veckor. Jaha, det är så länge. Ja. Så, då ska vi se hur långa du vill ha. Ja, inte för långa. Jag brukar ha väldigt korta. Ja, men det ser bra ut. Och så kommer jag fila dem också. Ja. Ja. Det blir jättebra.
Vad vill du ha för någonting på? Är det någon färg eller är det något glitter eller är det fransk? Ja, fransk är ju fint. För jag har en jättefin som är vitt glitter. Den blir nästan som fransk fast den är väldigt, väldigt glittrig. Ja, jag gillar ju glitter så... För den är väldigt fin. Ja, ja men det skulle jag gärna ta. Det var vinterns populäraste färg. Jaha, det var det. Den heter Diamond. Den är jättefin. Okej, men det är lite bra. Fördelen med det, att när man har glitter, det är att man kan fada ut den in på nageln. Så att den gula kanten av den egna nageln, när den växer ut, inte syns. Utan den är liksom lite översuddad. Jaha, kan man göra så? Så det är faktiskt en stor fördel. Ja. Då kan man ha naglarna den där veckan extra, just att de är fina hela tiden. Ja. Så hur kommer det sig att du arbetar med just naglar? Ja, alltså det... Det var faktiskt så att jag har testat många i stan och sånt och provat runt lite och så här. Och sen så började en av mina för detta kompisar göra naglar. Och blev jättenöjd och gjorde jättefina naglar och sånt. Men sen så blev hon gravid och slutade göra naglar. Så då, och jag kände inte att jag hade någon att gå tillbaka till. Som du hade fastnat för så? Nej, utan man var väl lite kräsen då när man hade gått till någon och man verkligen var jättenöjd. Ja. Så då blev det att jag köpte hem faktiskt lite material och sånt på skoj. Och skulle testa. Men... Det gick bra, helt ja, enkelt. Och sen så helt plötsligt så började liksom främmande människor ringa till mig och fråga liksom, kan du göra mina naglar? Jag såg att hon och hon hade naglar och du har gjort dem och de såg jättefina ut. Och då blev jag så här, bara, men gud, shit, liksom, vad händer nu? Så då blev det att jag, och sen fick jag ett erbjudande om att jobba på en stor salong i stan. Ja. Och då kände jag att då kan jag inte sitta liksom där utan utbildning. Herregud, jag hade bara suttit hemma i mitt kök och skojgjort naglar liksom. Ja. Så då gick jag och tog en intensiv utbildning och började jobba med det. Men jag kände inte att jag trivdes att jobba för någon annan. Nej. Så då blev det att jag flyttade hem till min lilla källare igen. Mm. Och nu håller du på att fila ner de här. Nu får jag se upp tipparna. Ja. Så att inte den fula kanten syns. Okay. Vilka färger är det som går mest annars? Vitt glitter. Det är den? Ja, det är det. Det är mycket färg och sånt också. Men det är jätteolika vilka färger och så. Men vitt glitter är den som går mest. Just för att många vill ha det här lite enkla, diskreta... alltså fräscha liksom, men ändå det där lilla extra. Ja. Varför lägger man in händerna så här? Det är för att detta är hård plast. Det är precis som sånt som tandläkarna använder när de lagar tänder. Och då i det här speciella UV-ljuset så blir det att gelén härdar, att den stelnar liksom. Okej. Ja. Så det finns ju olika material man kan lägga. Så, ska du få stoppa in den så kör vi varannan hand. Jaha, det är så man gör. Så då har man inne dem 10 sekunder för att få en hård yta så att de, i och med att det är geléform, som inte rinner ner i nagelbädden. Precis. Och sen så ska du få in dem i 2 minuter, det sista. Mm. Och få en helhärdning på händerna. Vad är det bästa med att jobba som nagelskulptör? Alltså det är alla fantastiska människor. Och att man hela tiden kan, alltså man kan hela tiden utveckla sig. Ska jag få in den? Man får, alltså alla de här roliga människorna, jag har börjat umgås med väldigt många av dem. Många som bryr sig, alltså typ som i julas, jag vet inte hur många julklappar och julblommor jag fick av mina helt fantastiska kunder som man liksom binder en relation med. Man lär ju känna dem, en del kommer hit och liksom pratar ut, kanske de har problem eller ja, det är någonting som är jobbigt och vill liksom sitta och ha någon och prata av sig. Vi har ju liksom som tystnadsplikt här kan man nästan säga. En oskriven regel hos oss som gör naglar. Samma sak som frisörer, att man skapar ett förtroende för kunden. Hur gör man bäst för att ta hand om sina naglar?
Det är att försöka undvika vatten och starka ämnen och ämnen som är väldigt feta. Ja. Man kan putsa lite på nageln själv när man får en utväxt ut mot nagelbandet. Ja, så kan man putsa upp dem lite och lägga på ett eget klarlack. Mm. Och sen att man går och underhåller dem hela tiden så att de inte förfaller, utan man går kanske var fjärde vecka eller en gång i månaden. Ja. Och lite beroende på vad man har för jobb och hur man använder dem och så, självklart. Och nu måste man slipa ner dem här då? Nu filar man upp formen på dem så att de inte är så bubbliga och ojämna, och så att man får en perfekt form på dem som man vill ha dem. En del vill ju ha väldigt tunna och en del vill ha lite tjockare och en del vill ha breda och en del vill ha smala. Och får man ju försöka se till kundens behov och vad de vill ha. Ja, precis. Ja, vad är det du gör nu? Nu lägger jag på bygggelén som ska bygga upp nageln så att den blir stabil och hård. Stoppa in den. Så det här är själva gelén då? Ja, alltså det vi la på, det är glittret. Det är också gelé, fast det är utblandat med antingen en färg eller ett glitter. Okej. Okay. Så allting är gelé vi bygger med. Erbjuder ni något mer än naglar här? Ja, alltså jag är utbildad både hårstylist och makeupartist och allting sånt. Och sen nu då när skolbalen och det kommer så ska vi få in jättebra makeupartister som även har drivit eget märke. Som jag kanske också ska bli återförsäljare av här då i ensam kanske i stan. Mm. Så det ska faktiskt bli väldigt spännande att få arbeta och samarbeta med de här duktiga människorna som ska komma hit och göra sminkningar inför både bal och student och kanske även midsommar och kanske även framtida projekt också. Mm. Som jag hoppas på att vi kommer kunna samarbeta ihop. Mm. Så att det känns väldigt roligt att få hela tiden utveckla sig och kanske bolla idéer med dessa också då, och kunna växa som salong och utveckla sig. Kanske till och med byta salong och utvecklas ännu mer och hyra in mer folk och bli ännu större. Vi får väl se. Precis. Det är väl bara liksom jag själv som sätter gränserna för hur stort det kan bli. Mm. Let's dream away from here tonight. Just let it go and close your eyes.